En digital tvilling, vad är det och hur använder AstraZeneca den modellen? En digital tvilling, det är en digital kopia av någonting som finns i verkliga livet. Vi använder ganska många digitala tvillingar. Ett exempel är ett planeringsverktyg som vi använder på labb. Där vi har en tvilling som planerar vilka analyser, vilken maskin och vilken labbassistent ska göra när. Så att den ger ett optimalt schema utifrån de resurser som finns för dagen. Jag har också andra digitala tvillingar i form av kopior av vår anläggning i 3D-miljö där man då kan gå runt i ungefär som man gör i Street View i Google till exempel, fast då går vi in i fabriken. Sen har vi också en nivå mer avancerat där vi har 3D-modeller utav våra anläggningar där vi då också utbildar folk i de här anläggningarna hur man ska köra dem och så vidare. Det är riktigt ny teknik här. Exakt. Och i kombination med den här modellen som vi har för fabriken så kan vi också visualisera den data som vi får in i våra utrustningar och ha som en digital tvilling på välmåendet. Hur ser det ut när vi kör den här batchen till exempel? Och då får vi upp all den data i den här tvillingen i realtid. Så i kombination med att vi kan gå in och titta i en virtuell tvilling och med data så kommer vi kunna underlätta en hel del. Vi är redo för nästa? Ja. Det finns ett begrepp som heter Smart Factory. Vad innebär det och hur smarta är våra fabriker på AstraZeneca? Jag tycker nog att våra fabriker har varit smarta väldigt länge. Vi har haft väldigt stora styrsystem som styr våra processer och samlar data och sådana bitar. Men det kommer mycket mer. Ja, nu tittar vi mycket på att implementera Cobot i samarbete med operatören. Det är en samarbetsrobot som operatör och människa kan jobba bredvid varandra och utföra de här repetitiva uppgifterna som operatören gör idag. Man fyller på material på en utrustning. Och så kan man ju ha förarlösa truckar som sedan transporterar materialet vidare. Det är väldigt mycket cool teknik som finns på företaget. Och då tar jag nästa fråga. Hur påverkar digitaliseringen i läkemedelsbranschen hållbarhetsarbetet i vår verksamhet? Det är en stor drivkraft till varför vi digitaliserar överhuvudtaget. En av delarna är ju att bli av med massa papper som är ute i produktion. Men den största delen skulle jag säga är att få data på vår produktion så att vi kan göra förbättringsarbete på det som faktiskt gör skillnad. Helt rätt. Mäter vi inte kan vi inte förbättra. Nej. Och vi börjar ju mäta mer och mer. Alltså vi mäter ju allt snart. Ja. Och då har vi bra data. Och har vi data kan vi förbättra. Och det gäller ju även hållbarhetsfrågan. Och det är där vi kan se med den typ av data att vi kan effektivisera våra processer i de här flödena som vi har. För att ta bort transporttider, vi kan ha lagersaldon som är lägre för att vi vet att vi förbrukar inte lika mycket och kan då hålla nere omsättningen av produkter runt omkring. Ska jag ta nästa fråga? Ja, gör det. Digitalisering och automatisering sker inom hela life science-sektorn och i hela hälso- och sjukvården. Men man pratar ofta om digital hälsa. Vad innebär det för patienten? Jag kan väl se ur mitt perspektiv hur jag har en smartklocka på mig som egentligen följer min hjärtrytm. Och där har jag ju koll på mina stressnivåer till exempel. Efter träning så är det att då oftast har man en högre hjärtfrekvens. Behöver jag varva ner, ta det lite lugnt. Och även om man har en hektisk arbetsdag så kan du också få data på det. Och jag ser nog också i en framtid att vi kanske kan ha som en digital läkare som vi kan ta hjälp utav. Som känner dig med den data som du vill dela med. Egentligen. Det finns ju många sjukdomsområden som drar fördel av digitalisering. Jag tänker på folk som har diabetes till exempel. Som direkt kan få data och alarm till mobilen. Eller föräldrar som kan få alarm till mobilen när man måste ta mer insulin. Så det finns mycket fördelar där. Ja, även en vanlig telefon idag känner ju av hur man går till exempel och kan se att man har dålig balans eller något liknande. Eller att man som pulsen går upp fast man är inaktiv till exempel kan det varna för det också. Så att det är väldigt häftig teknik som kommer och det går ju så fort nu med den här tekniken. Det gillar jag. Och det är ju ett exempel hemifrån. Det är telemedicin när man kan ringa till en läkare med barnen till exempel för att titta på en utslag och få någonting utskrivet till exempel.
Det har ju också förändrat att man inte behöver ta sig till en vårdcentral. Utan du kan få den första hjälpen via en telefon och ha någon som du kan prata med. Vilket är också underlättar sjukvården. Absolut.